Välkommen till Asmara. Det har tagit ett år att få ett visum till det slutna landet. Men nu står vi här, den första morgonen, på stadens paradgata framför den enorma katolska katedralen Santa Maria som reser sig som en pelare mitt i stan. Se dig omkring. Caféerna börjar fyllas av folk. Palmerna står planterade i raka rad. En bit bort ligger stridsvagnskyrkogården. Minnen av det långa kriget för självständighet är ständigt närvarande. På platsen har man samlat ton av packat pansar från etiopiska stridsvagnar. Platsen är apokalyptisk men ger en föraning om det materiella pris som man betalade för självständigheten. Men det säger inget om det mänskliga. Vi besökte platsen och intervjuade veteraner som berättade om kriget. Men också om döden. En bit därifrån ligger både den italienska kyrkogården och martyrkyrkogården. Det gula gräset är torrt och det knastrar under skorna när man går på gruset för att läsa dödsdatumen. Samtidigt som vi i Sverige oroade oss för om datorerna skulle krascha vid millennieskiftet begravde eritreanerna de döda i tiotusentals. Efter varje arbetsdag så satte sig jag och Johan ner och försökte förstå vad det var vi försökte skildra. Det var svårt. Att skriva om Eritrea är lite som att lägga ett pussel utan att veta hur många bitar pusslet består av eller vad som är motivet. Men varje dag så kom vi en bit närmare förståelsen kring varför det här landet hade blivit som det hade blivit. Vi lämnade Asmara för att ta oss till Massawa och kusten. Utsikten från högplatån var vidunderlig och det kändes lite som om man var i Himalaya. Landets turistpotential är enorm. Men vi såg inga andra bilar på vägarna förutom koppargruvans lastbilar som färdades med koppar ner till kusten. Målet med havet är väl mest havet. Får vi en gubbe och prata med en sån känsla av öarna. Och... Hamnen. Ja. Det blir en geografisk utflykt. Nere vid vattnet slog vågorna in över den nästintill öde, milslånga sandstranden. Solstolarna gapade tomma och det sades att i helgen så skulle det komma turister och besöka anläggningen. Utanför i den eritreanska skärgården ligger 300 närmast orörda öar i Dalak-arkipelagen. Men på stadens turisthotell syntes inga gäster till. En gråsvart container med koppar gungar ljudlöst till i luften där den lyfts av en enorm lyftkran för att lastas på fartyget African Swan och skeppas till Kina. I hamnen i Massawa får man en föraning av det land som Eritrea vill vara. Ett Afrikas Singapore. Platsen är strategisk. Själva Eritreas existens skär också av Etiopien från vattnet och Röda havets handelsvägar. Ute på rädden låg 3 fartyg och väntade. Att göra reportage i Eritrea är speciellt. Journalistvisumet är både en välsignelse och en förbannelse. Man kan bara berätta om sånt man ser. Samtidigt så är man ganska styrd när det gäller vad man får se. Men det är ändå möjligt att ta sig runt, att resa och att prata med människor. En del är rädda, så att fokus på resan kommer att bli att få svar från ministrar och ställa dem till svars till varför tusentals människor flyr landet, till varför den andra största flyktinggruppen som kommer till Sverige är från Eritrea. Varför har man så lång värnplikt? Varför ser unga människor inget hopp? Varför finns det ingen pressfrihet, ingen konstitution? Varför har inte Dawit Isaak ställts inför rätta? Vi ställde alla frågorna till ministrarna
och fick svar på några av dem. Något som alltid återkom var referenser till gränskonflikten, till invasionshotet från Etiopien. Det var därför man var tvungen att ha en stor armé på high alert. Vi besökte gränsen och klippan Adebegio och intervjuade soldater och veteraner där om deras tankar kring kriget och ett möjligt framtida nytt krig. På andra sidan dalen här ser man Etiopien. Gränsstaden Adikwala är inte som andra gränsstäder. Den sjuder inte av liv. Det var en ganska sömnig småstad. Och när vi frågade guvernören om hur är situationen här egentligen, hur påverkas ni av konflikten med Etiopien, så frågade han: vilken konflikt? Här råder fred. Men bara några veckor efter att vi har rest hem så läser vi att några kilometer härifrån har etiopisk trupp angripit. Det slutna Eritrea är lite av ett mysterium, men det är positivt att man nu har börjat öppna upp sig för journalister som kan resa in och ställa frågor. När skymningen sänker sig över Asmara så tänker jag på vad en av veteranerna sa. Se dig omkring. Inga bomber föll idag. Inga civila brann in i sina hus. Freden. Det är så otroligt vackert.